En person har förts till sjukhus med ambulans efter att en polis på en motorcykel och en bil frontal krockat i centrala Malmö under onsdagskvällen. Enligt Kvällspostens reporter Caroline Larsson ska polisen ha flygit genom luften. Det var klockan 20:09 på kvällen som olyckan inträffade. Skadeläget är oklart, men polisen ska ha rest sig upp själv. Men polisen ska ha kunnat resa sig upp. Och enligt Torbjörn Krokström, inre befäl vid räddningstjänsten Syd, har man initialt pratat om lindriga skador.